Den här delen av uh, genomgången har ingenting att göra med volym men den har någonting att göra med kroppen, alltså tredimensionell. När man pratar om ordet uh, begränsningsyta då pratar man om, ska vi se om jag kan ta fram det uh, Okej, okay. uh, ska vi fortsätta. Uh, <laughs> um, när man pratar om begränsningsytan är, pratar man om den här ytan? Alltså exakt samma som den här ytan är exakt samma som den där ytan. Om vi pratar om rätt blocket så den yta och den yta där nere de är likadana. Och den här ytan pratar vi om den här ytan om det är rätt block så har vi också bakom den så även den där pratar man om den ytan. Och den här ytan är samma som den här ytan. Okej, okay. om jag kan sudda bort då och gör om så att det blir olika, olika färger som vi pratar om. Okej. Okay. Sudda bort allting. Vi ska börja med den här ytan. Då, den här. Och under, alltså de är likadana. Så den här ytan. Den här ytan. De är likadana, så två stycken. Enligt här, så den här måste vara fyra och tre. Som ni ser. Okay. Fyra och tre. Här. Men de ska vara två. Det är därför att ni fick den här också. Två stycken. Så den och den. Eh, den här sidan är två stycken också. Så alltså den här sidan och den här sidan. Som ni ser, det ska vara fyra gånger två. Så har vi åtta så pratar man om den här sidan och den här sidan. Den sista nu då, om vi tar en annan Den här, och den här sidan då. Och den och den där. Och det ska vara två gånger tre, alltså den här längden är tre. Så har vi sex, så vi pratar om den där och den där. När man har räknat alla äh, yta så adderar man alltså 6 plus 8, 6 gånger 2 är 12 så har vi 12 där. Där. 12 gånger 2 är 24 så har vi där. Och sen vi har 8 gånger 2 så har vi 16 där. Där har vi 52. Så räknar man begränsningsytan för en äh, Just nu vi pratade om rätt block och rätt block kan innehålla även eh, kub men det blir lite enklare att räkna därför att allihopa är likadana då, som är sex stycken.